Hej och välkomna ska ni vara till en ny video här på min kanal. Idag så tänkte jag att vi skulle köra lite jailbreak här igen. Och det har faktiskt kommit en ny uppdatering, så att det har kommit Formel 1-bilar. Hörni, jag tycker helt enkelt vi sätter igång. Okej, så ja, hörni, nu är vi inne här i jailbreak. Ja, vi är alltså tjuvar. Hörni, jag har faktiskt helt glömt bort den här grejen. Det finns ju dogs. Jag har helt glömt bort det. Så jag tänker vi ska ta in en vi ska ta en dog här. Det var ett år sedan jag hade en dog framme, så att ja, vi adopterar den. Tjena Max heter den tydligen. Så där. Nu hoppar vi på här igen. Och vart tog den andra personen vägen? Han försvann tydligen. Okej. Okay. Vad är det här för bil? Wow. Den här var riktigt snygg. Men jag vet inte om den är så snabb. Så att vi sparar pengarna helt enkelt. Sådär. Så nu ska vi faktiskt åka till det vi vet har kommit nytt här i jailbreak. Och inte åka ner där. Åh, jag åker alltid ner där. Okej, här hörni. Nu kommer det här igen. Förut fanns det NASA-car. Nu finns det, jag ska kolla vad det heter, MC Laren står det. Och då kan man strejsa här exakt som man kunde med de här NASA-car-bilarna. Så att jag tänker att vi åker och köper den. Där borta ser vi den, ja. Jag tror det finns kläder till det här, jag vet faktiskt inte. Vi ska kolla helt enkelt. Ja, och så åker man in där. Och så krockar man, oj. Sådär ja. Så. Ska vi se här. Här är de. Okej, så nice. Kolla den här bilen alltså. Och så har vi den här också. Okej. Jag sparar verkligen ihop till den alltså. Jag vet inte om jag köper den här. Det är väldigt svårt att veta för mig. Vet du, jag sparar verkligen ihop till Voltbike alltså. Vi testar den här först helt enkelt. Vi kan pimpa den direkt så där. Next garage. Oh, den är riktigt skön att köra. Wow. Ja, vi måste helt enkelt åka till racen också och se det. Man ser ju på racebanan att det är väldigt skarpa svängar. Tar att den här är väldigt bra på svängar då. Vi ska se. Oj, det är någon som springer där ute mitt i regnet. Hörru, ska du inte hoppa på mig? Oh, nej, hunden sitter där fram. Nej, vad gulligt. Ja, vi kör helt enkelt. Så då kan man köra här. Åh, den är riktigt bra på att svänga. Den är lite för bra på att svänga. Oh my god. Gud. Vänta, vi åker ut här. Och sen gör vi bara en skarp sväng. Så, vi svänger. Åh, det gick. Nej, den här är riktigt bra på att svänga. Det kan jag säga direkt. Ja. Om man vill göra en omsväng. Ja, den går nästan typ. Yeah. Om man gör så här då. Det där går som en omsväng. Så ja. Men jag tror man kan göra så med alla bilar faktiskt. Vi kör lite med den här då. Och så rånar vi banker och sånt. Oj. Jag resterar på bakhjul där. Det där ja. Alltså, vad är det för folk här? Hallå? Vad gör ni här? Så där. Vi åker till banken då. För jag har faktiskt keycard. Det är bra. Det där. Jag snodde det innan videon började liksom. Så där. Nej, vad är det här för någonting? Vi sätter oss typ här. Nej, jag vet inte. Vi ställer oss här bara. Snälla inte polis kommer nu. Snälla inte polis. Snälla inte polis kommer. Spräng! Spräng då! Kom igen! Okej, bra. Ja, du såg. Nu fick jag. Okej, det är bra att vi kan hålla i alla fall vapen när vi håller på så här. Nu rymmer vi direkt innan det kommer polis. Oj. Så där. Tänk om den står här uppe och väntar då. Vilket glans det var. Det har jag inte sett förut. Det där måste vara något nytt eller något. Okej, nice. Riktigt nice. Jag klarade det. Och jag blev teleporterad av någon anledning. Jag vet inte varför. Det där. Nu åker vi. Jag tänker vi åker. Det finns ingenstans vi kan åka direkt. Så jag kommer alldeles strax tills någon har öppnat. Hörrni, den här får inte plats på parkeringsplatsen. Den är för lång. Okej, nice. Okej, vi kan, nu kan vi råna. Det är riktigt nice. Sådär.
Då rånar vi. Jag måste refilla. Sådär. Okej, det tar 30 sekunder. Just det, jag hämtade den här också. Okej, vi tar det direkt då. Så, oj, oj, oj. Där, aj. Nej! No! Någon dog. Nej. Jag måste ta någonting här. Ägget kanske. Dinosaurieägg, det är alltid bra att ta med sig. Okej. Sådär. Då hoppar vi ut direkt. Oh, var det den polis? Oh, okej. Jag blev jätterädd där. Men hur ska ni ju kunna hoppa på? Okej, det där funkar väl antar jag. Nej! Ja, tänkte väl jag. Jag får... Nej! Hörrni! Nej! Okej, vi måste hjälpa dig här nu. Åh, nej. Skjut dem! Åh, jag droppar min påse för det där. Vad mycket liv du har! Okej, bra, jag dödade han. Jag ska bara ta min påse här igen. Sådär. Jag tänker vi måste ta en bil som de kan hoppa på. Nej, dog någon. Vi kan hämta upp han kanske här borta. Jag vet inte vart han hamnar direkt. Nej, just det, han blev fångad av polisen. Ja, just det. Vi borde ta en helikopter faktiskt. Jag tycker att jag borde åka till det stället och ta en helikopter. För det kan nog hjälpa oss. Okej, det där är en polis! Okej, vi sticker. Nu sticker vi direkt. Nu kan vi sticka dit och hämta den kanske. Tomben är öppen. Jag tänker att vi tar tomben sen. Okej. Vi åker dit. Vi åker runt han. Så han märker inte av oss, eller hur? Jag vet inte riktigt hur vi ska få tag i en helikopter. Det är väl ganska många poliser här. Eller? Woo! Oj. Här var det ganska många. Jag tänker att vi sticker in igen. Och så försöker vi. Vi måste försöka i alla fall. Ta en... Pass ingen polis kommer upp och tar mig. Vänta ni där nere. Jag kommer alldeles strax. Jag måste bara ta den här helikoptern. Där. Nej! Skynda! Ta den! Hoppa upp! Nej! Du får inte komma upp. Hej då. Du får inte komma upp. Okej, nu tar jag. Nu kommer jag ta den här polisen. Kolla nu. Sådär ja. Du får inte följa med polis. Då kan du vara strandsatt där hellre. De dog alltså. Finns de här fängelse eller någonting? Ja, jag får helt enkelt flyga själv då. Jag kanske kan hämta någon här uppe. Här. Nej. Det där var bara för att hämta en helikopter. Hörrni, medan vi väntar på dem så skulle vi faktiskt kunna ta dagens kommentar här som går till... Korbo som skriver, riktigt snyggt garage. Är avis på hur bra du bygger. Tack så mycket Korbo. Uppskattar det verkligen. Du kan säkert bygga lika bra som jag kan. Om du bara försöker så kanske du också kan det. För det är inte omöjligt kan jag säga. Så om du vill bli dagens kommentar, skriv något fint där nere. Eller en förbättring på kanalen. Kanske just du blir dagens kommentar. Först så tar vi... Nej, vi tar banken faktiskt. Vi kan ta banken. För jag tror ingen kom in där ändå. En sån här. Nu rånar vi här. Nu har jag i alla fall en till med mig. Så nu är jag inte lika rädd för att någon ska fånga mig. Sådär. Nu väntar vi här. Okej, bra. Du dog inte. Okej. Spräng då. Och 3, 2, 1, 3. Okej. Timade lite fel där. Kan vi inte då bara ta med de här guldklimparna liksom? Eller de här typ lova guldklimparna liksom? Vem vill inte ha dem liksom? Och den här säcken alltså. Hur mycket värdesaker har de? De har liksom guldgolv till och med. Alltså vad är det här? Vad är det här? Okej, han är redan klar. Okej. Jag väntar här då. För att fånga lite mer pengar. Jag tänker jag tar de här lite. Jag tar de här. Lite här. Jag tar de här lava guldklimparna också. Riktigt rik jag kommer bli. Okej. Det där. Nu måste skynda oss du. Jag hörde någon där uppe, hoppas inte. Just det, de har övervakningskameror. Hörrni, ni kommer aldrig kunna ta mig. Haha. Okej, nu sticker vi härifrån.
innan de kommer hit.